Tjenare och välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni har en trevlig dag här ute i världen. För det har vi helt enkelt. Jag tänker faktiskt skicka iväg de här närmsta hälsningarna på kanalen som vanligt. För att ni gillar att ni gör så. Då tänker jag, men då fortsätter jag. Så länge ni tycker det är roligt så fortsätter jag. Både med YouTube-kanal och det här jag gör i alla fall. Även om gruppen är prenumerant hela tiden så sagt. Men ja. Idag är det faktiskt, alltså när jag spelade i den här videon så är det faktiskt det superdubbelkortiserat. Det är faktiskt så lördagen 20 augusti spelade i den här videon alltså. Och jag spelade in en hel del videor om gången. Så jag har lägga ut dem, som sagt. Och dagens datum är faktiskt den 26 augusti. Alltså den är sjätte dagen in efter jag spelade in videon. Och det är faktiskt, den som är namnsdag heter faktiskt Östen. Grattis när Östen på din namnsdag. Jag hoppas att du får en trevlig dag. Njut av livet, ta vara på dagarna, ät kan gott. Vem vet, kanske ett slink på näran, någonting, något gott kanske i magen på dig. Nice. Men ni får ha en trevlig dag så hörs vi nästa video. Hejdå.